Årets shooter. De nominerade är BioShock Infinite. Wipe away the debt. That was the deal. The details elude me now. But the details wouldn't change a goddamn thing. Metro Lost Light. Payday 2. Arma 3. Och Battlefield 4. Vinnaren är BioShock Infinite. Så årets bästa shooter alltså. Ja. Den här var lite svår faktiskt. Den här kategorin var svår. Men som ni ser framför er nu så blev det slutgiltigt valet BioShock Infinite. Alltså det är så jävla välgjort. Ja, och det är det som det handlar om i slutändan. Varför vi sitter med det här spelet igen och pratar om att det har vunnit en kategori här i Game of the Year. Och det är därför vi har valt att visa upp den här biten. För det kommer vara väldigt mycket blandad fighting-mekanik här alldeles strax. Men som sagt, det finns en anledning till att vi sitter här ännu en gång med BioShock Infinite. Och det är den enorma bredden, skulle jag säga, inom mekaniken som gör det till årets bästa shooter. What? Sådana saker som att det har en bra vapen-lineup. Saker som vi ser här just nu, Vigors, Murder of Crows. Tight skjutarmekanik också liksom. Det går grymt tight. För det blir ändå någon, det är ändå något som blir liksom, ja, dealbreaker när man snackar årets shooter. Hur ingen shooter är bättre än sin skjutmekanik liksom. Nej. Men BioShock Infinite levererar ju på den. Ja, men det är simla i grund och botten så är det liksom unreal. Jo. För att det är så många spelare som har extremt tight shootermekanik, som har det här riktigt maffiaskelettet, men har inte lika mycket att bygga på runt omkring. Exakt. Så att den slutgiltiga shooterupplevelsen blir jättefin och fräsch och så, men har inte det här lilla extra, inte ingen edge. BioShock Infinite har exakt samma sjukt basanta skelett, men har så jävla mycket liksom det, ja, det, fläsk det, som den, ja, ja, det är mer på kött på själva skelettet. Ja, den bygger på liksom från alla jävla vinklar liksom. Med Vigors, med en helt, alltså inte den absolut bästa vapenlineup, men liksom en bra, helt okej vapenlineup. Tight shoot mekanik och bara liksom flera byggdelar så. Ja. Exakt. The specimen must be taken alive. If she dies, I suspect they will give us. Vi ska visa lite aerial combat sen också, tänkte jag. Ja, precis. Bara en sån så. Det är ingen stopp en pop eller? Det är skönt. Ja, det är skönt. Det hade vi ganska mycket mellan 2005 till 2010 ja, ungefär. Tack för det, Cliffy. Det blev lite många sådana. Jag tycker det kan vara sjukt fräscht och kännas häftigt och sådär. Men det är skönt att se att man kan göra shooters på andra sätt fortfarande. Feel better already.
Och sen, den vinner ju så jävla mycket på att de blandar in med shootermekaniken, att de blandar in alla de här RPG-elementen också. Det är ju något som Bioshock alltid har tjänat jättemycket på. Ja, just med gears och sådana saker också. Och att man kan inte bara hitta gear, utan uppgradera din gear. Exakt. Och uppgradera dina vapen. Mm. Och dina vigors. Och just så här, många andra spelare har ju så här systemet att man kanske samlar in poäng eller guld eller någonting och använder sådana resurser för att uppgradera vapen. Men just de här uppgraderingsstationerna, det blir så mycket mer viktigt. Man får liksom välja en upgrade åt gången liksom. Mm. Det blir så mycket mer tyngd i alla de upgradesen. Så du kan ju inte till exempel välja att uppgradera ett vapen samtidigt som du liksom köper all ammo, för att det räcker oftast inte pengarna till. Nej. Hon är lite tjurig för att jag sköt dem. Ja. Tyckte det var hemskt. Ja, men det är fan larvigt. Get the fuck away. Pull the lever. I'm gonna pull something. Jag ska bara kolla. Jag tror... Nej, det kanske inte var här förresten. Kör. Nu är hon jättetjurig. Mm. Det är inte många andra shooters som har en sån här som väl invävd historia i allting. Exakt så. Men med det sagt så vinner ju inte detta spelet denna genren på grund av det, utan det är för sin solida shooter-mekanik såklart. Ja. That's the last time anyone gets the drop on me. Let me see your hand. What happened back there? It's not the last of it, is it? I don't know. There. Det här är ju i spelet när man håller på att leta efter Comstocks jävla luftskepp, för att man tror att man ska åka till Paris. Har jag för mig. Mm. Men sen, det går inte riktigt vägen. Skulle vi, vänta lite. Jag måste bara kolla en sak. Det var ju en stund sedan man spelade det här spelet. Ja, jag kommer inte ihåg. Jag kommer ihåg delen som var precis innan eller? Men jag vet att det blir ganska varierande fighting efter Battleship Bay. Mm. Eller vad heter det. Och dessutom vet jag att man får en cool ny vigor alldeles strax. Yeah. Som vi ska experimentera med. Bara att liksom en sån här solid shooter i den här miljön och settingen, det känns ju så jävla nice. Mm. Du. Damage boost tycker jag är bra. Mm. Boom. Vilka bra att ha clipping crisp på pistolen också. Mm. Jag gillar pistolen. Men återigen, då är det den här avvägningen liksom. Hur prioriterar man bland sina uppgraderingar? Mm, ja, det blir ännu svårare längre in i spelet när man kan uppgradera alla vapen typ 5 gånger. Och ja. Ja, som du säger, resurser har ju alltid varit scarce i Bioshock liksom. Ja. Oh no. Oh no. You're fact. Mm. Jag tycker det. Let me see if I can get that gate open. Det är några sådär stilla partier i spelet. Men mellan. Det finns ju flera. Ja. Jag tycker det är väldigt så här härliga
härlig uppbyggnad mot liksom, man fattar ju till slut att när man har spelat en längre stund på så här lugnt ställe så vet man att det kommer liksom helvetet kommer braka loss. Ja, men så är det alltid. Jag gillar Carbine. Det är ett bra vapen. Days at Comstock House was simple. Hard work, sure, but simple. Ringing the linen, scrubbing the clothes. Jag saknar rivetten från första bärsen. Salts. Even had a kind word now and then. Almost enough to make me think I had a place in there. Bara det liksom uppgraderade hälsa, sköld eller salts är en taktisk parameter man väljer. För att det har ju inverkan i mekaniken. Vad du väljer att uppgradera. You could try forcing it open. Mm, det kan jag. Force it, bitch. Shock jockey. Who needs the power company? Some fool's alternative to electricity. Doesn't seem to work very well. Hon är smart, hon. Mm-hmm. Let's go and pick it up. Stay close. Yes, Mr. Dwight. Call me Booker. All right, Booker. Booker. Should we head to the Bronco or take a look around the boardwalk? I suppose a place like this might have much we'd find useful. Snyggt. Snyggt. Shock jockey. These seem to be the controls that summon it. There you go. I don't. Like this runs exclusively on shock jockey. Of course it does. Where in the hell are we gonna find that? Look. Come see the future of power at the Hall of Heroes. That's convenient. Gentlemen. Aj då, jag visste att det skulle gå åt helvete alldeles strax. Oj, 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 oj. Det är så jävla brutalt också. Ja. Alltså rått jävla våld är det. En annan sak jag gillar med det är att även om det inte är en stor del av det så kan man ju med lite taktik och så här. Alltså spelet tillåter ändå en lite stealthier approach. Ja, absolut. Även i shoot-mekaniken. Så du kan ju, det är ju här, de vet inte allt vart det är. De går inte att leta efter. Det är inte att okej, nu startas en sammandrabbning och det kommer komma tre vågar fiender liksom. Utan det är verkligen du kan ju välja att använda den här grejen. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Ja, men Skyhook kallar jag det. Ja, precis. Du kan använda den och liksom snika upp på fiender och vrida nacken av dem i tystnad. Ja, och hoppa runt med dem alla Batman liksom. Ja, om du vill det. Och det är som sagt, det är ingen massiv del, men möjligheten finns. Så det är inte alla shooters som erbjuder som bredd. Nej, undrar varför jag inte kan kroka på järnvägen än. Det är nog något storylost, kanske. Men jag kunde göra det sist när jag var här. Minns du hur det var, Jocke? Det kanske blir efter. Vi ska... Vi vet att Bioshock Infinite är en bra shooter. Vi ska bara hitta en vigor som vi ska testa innan vi... Ni vet alla säkert vid det här laget vad det handlar om, men bara för att få en liten god avslut på den här videon om årets bästa shooter. Mm. Mm-hmm.
Oh nej, is it easy there? What should we do? Nothing I can't fix. Did I book her? Yes, I'm good. I gotta get this thing moving. Han skulle ta chansen här nu och haft relations med henne. Ja. Men det hade ju varit skumt om man vet vad som händer i kändisspelet. Ja, just det. Jag glömde bort det. Ja. Rush. Just kill it. No, it'll sting me. You're a nasty man. I have a better idea. What are you doing? Opening a tear. Oh, shit. What is that? Den här scenen är lite rolig. Det är ju insidan från första trailern för spelet. Tror jag. You better close that shit now. There. Good God. I don't suppose you've got an airship in there. I don't think so. Close that shit there, now! Är det för stor skugga? Oh no! Close it. I'm trying! Close it! I don't really understand what I just saw back there. But it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed. But I could help. I can handle whatever comes along. Trust me. Have it your way, I suppose. Ja. Det är väl här någonstans alldeles strax. Oh, där tror jag. Nej, det är ganska roligt. Ja. Classic. Jag gillar de här små. Ja. Får man lite Fallout. Ja. Hade inte de sådana för sina egenskaper? Alltså Fallout 3? Eller kanske. Jag har ofta haft den här 50-talist-grejen lite. Okej, nu ska vi gå ut och prova det. Den där Vigor nu, Ducking Bronco, använder du den mycket? Nej, egentligen inte. Men ja. den är alltså, det är ju cool. Det är ju svinbra, speciellt om man uppgraderar den. Ja, tillsammans med shotgunen är ju svinbra. Ja, fan. Allting tar mycket, mycket mer skador när det är i luften. Mm, precis. Så man använder den typ shotgun och bara blåser upp dem. Då jävlar. Jag tycker ju att för det... boom! Ja, ni ser ju, man kan ju approacha det spelet på så många olika sätt. Ja, och det finns så mycket kött. Och gräver man sig djupt, djupt, djupt ner under köttet så hittar man ett superstadigt skelett. Exakt. Där har ni Bioshock Infinite, årets shooter.